Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Och Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Ja, okej, Sundsvall, vi kör igång från början, kom igen. 814 personer hade kommit till Sundsta Sporthall i Karlstad för att se toppmötet i damernas handbollsallsvenska mellan IF Helton och Eskilstuna Guif. Matchen började trevande och båda lagen missade målchanser. Efter en stund så tog ändå Helton kommandot och drog ifrån till en tremålsledning. Här gör 18-åriga Emma Wallin 4-1 till Helton. Och senare så gör hon även 6-3. Eskilstuna repade sig dock och lyckades komma ikapp efter en straffräddning av målvakten Amanda Ingvarsson. Därefter så kom kvitteringen till 7-7 av Josefin Johansson, hennes tredje mål i matchen. Efter kvitteringen så följde slagen åt ganska så lika till halvtidsvilan med endast 1-2 målsledningar som mest. Kristin Wiklunds kanonskott ger 9-7 till hemmalaget här. Och Eskilstunas Mia Lagomcha gör här 9-11, hennes tredje mål i matchen. Och här har vi en jättefin brytning av Heltons Ida Holm som resulterade i kvittering till 11-11. Innan bortalaget och återigen Mia Lagomcha med sitt fjärde mål kunde återta ledningen till 11-12 innan halvtid. Andra halvleken började jämnt med mål åt båda hållen. Efter 9-15 så rycker Helton ifrån lite grann och Ida Holm gör här 17-14. Ytterligare cirka 5 minuter senare så har Helton skaffat sig en femmålsledning efter att Lotta Kuljo gjort sitt fjärde mål i matchen. Helton leder nu med 19-14. Och Helton håller sin femmålsledning i större delen av den sista hälften av andra halvleken. Här gör Lotta Kuljo mål igen, sitt femte i matchen, till 20-15 för Helton. Och Emma Wallin gör totalt 7 mål i matchen. Här är hennes sjätte mål fram till 24-19. Eskilstuna tar timeout när drygt 4,5 minut återstår av matchen vid ställningen 25-21. Och 2 minuter från slutsignalen så punkterar Ida Holm matchen totalt för Eskilstuna när hon gör 26-21. Och i de återstående 2 minuterna så lyckas inte Eskilstuna göra några fler mål utan matchen slutar 28-21 till Helton och sista målskytt blir Saga Boxlin. Hemmavinst här mot Guif med 28-21, är du överraskad? Nej, det kändes bra uppvärmningen och vi hade en god känsla i laget och haft bra träningar hela veckan. Så jag är inte överraskad, men det blev ganska stora siffror till slut, så det är rätt skönt. Hur har det känts här nu under säsongen här? För det är ju en seriefinal ni har spelat här. Ja, nej, men det har känts bra. Vi har sagt det, målvaktsspelet och försvarsspelet har funkat. Och funkar det så brukar det flyta på i anfallsspelet. Och idag går alla in och tar ansvar och gör det de ska göra. Och då vinner vi sådana här matcher. Det har ju ett ungt lag och ni är på väg framåt hela tiden, men det känns som att ni börjar bli lite bredare. Ja, absolut. Våra juniorer vågar ju komma in och ta ansvar och smälla på i försvaret. De gör väldigt mycket framåt och det är jättehärligt att se. Vad tänker du framöver här då? Vad ska målen vara? Ska ni hänga kvar där uppe? Ja, absolut. Det tycker jag vi ska. Det har vi ju bevisat nu också att vi är hemma i toppen. Så ja, absolut. Ja, vad ska man säga? Vi sa på förhand att vi ska vinna på bra försvarsspel och målvaktsspel. Det är ganska tydligt att det är det som fungerar riktigt bra. Sen har vi blivit bättre och bättre på anfallsspelet också. Så att det är roligt att se att det fungerar allting tycker jag. Idag stämmer det för oss riktigt ordentligt. Så det är riktigt roligt. Ja, du känner ju många av de här tjejerna så här tidigare. De är på väg att bli lite äldre här. Men hade du väntat att det skulle vara så här bra så här tidigt? Nej, de är ganska unga så att, vi har väl tagit lite steg lite snabbare än vi räknar med kanske. Men samtidigt finns det en väldig inställning i lag och framförallt till träning. Och det ger resultat, det syns ju. De vill och kan ganska mycket. Och vi vill utveckla det ännu mer så att, det känns väldigt roligt faktiskt. Du verkar ha släppt loss dem lite grann för de är rätt orädda, de vågar ta lägena. Mm.
Ja, framförallt om man tittar på Saga som kommer in sista 9 minuterna och knappt att spela, och så går hon in och egentligen avgör matchen åt oss. Det visar ju att de vågar. Hon är 0-0 och ny i laget, så att gruppen tillåter att alla verkligen får och får försöka. Och det förtroendet känner de ju och de vågar. Det är jätteroligt att se. Ja, visst, det är till slut av första halvlek kommer slå åt ena hållet eller åt andra hållet. Men sen rycker ni en bit in i andra sen. Ja. Och vi pratade lite i halvtid om att när vi får ledningen i andra så ska vi försöka se till att vi drar ifrån istället för att stressa och se till att matchen fortsätter att vara jämn. Och ja, det funkar. Idag är det bra. Det fungerar för oss. Framtiden här när ni är i serieledning här, det är ju högst oväntat får man säga. Kanske inte för dig. Jo, det tycker jag nog att det är. Men vi har målsättningen fortfarande topp 4 och få nå en kvalplats till elitserien eller SHE, och det ska vi fortsätta ha som målsättning. 7 mål idag. Vad tycker du om matchen? Nej, det är härligt. Det är skönt att få komma in och våga. Du är 18 år och kommer från Torsby. Du kan väl berätta lite grann om hur du har börjat spela handboll och så? Jo, men jag var typ runt 6 där mamma tog med mig på bollkul. Och så, där började. Bytte till Helton 2014. Ja, vad säger du om det här? Du är ju helt orädd. Du går in och kör bara. Ja, alltså, det är väl bara att våga. Om man vill ha speltid så får man ju ta för sig. Vad säger du om din egen säsong så här långt? Jo, men det har varit bra. Det syns ju att att vara i A-laget, att det liksom, man får en utveckling. Känner du att du hänger med? Det gör du väl med dina 7 mål idag? Ja, det tycker jag väl. Ja, men det känns jättebra. Det är kul att få en sån här fullträff när det är hemmaplan och det är mot de som vi delar första platsen med. Så det är jätteroligt. Ja, vad säger du här och vad säger du om säsongen så här långt? Ja, idag känns det ju väldigt bra. Jag tycker vi får träff, väldigt bra träff bakåt i början. Och då kommer målen framåt. Bra målvaktsspel, bra tålamod framåt. Jag tycker att idag är det en fullträff faktiskt. Du spelar på höger nio, gör du också vänsterhänt. Det är ju sånt man söker, men du kanske inte har längden, men du kommer till ändå. Ja, den har jag hört förut. Ja. Men idag går det bra, men det har inte gått så bra tidigare, de tidigare matcherna. Då har jag missat ganska mycket. Så det var skönt att det släppte idag. Och så några inspel också. Ja, det var också skönt att de satt idag. Vad tror du om framtiden här då? Ja, spelar vi så här så blir det bra. Jätteskönt att vinna mot Guif och så att vi vinner så övertygande med 7 bollar. Jätteskönt. Ja, du har ju varit med något år här nu och det är en ny generation här. Berätta hur det har varit och det är ett nytt bygge. Ja, vi som på 9 meter nu har ju spelat tillsammans i 2 säsonger tillsammans med Emmy. Kanterna nu som kommer är ju förstårs. De gör sitt första seniorår och gör det jättebra när de kommer in och spelar. Så vi bygger på och tränar på, så att det känns jättebra. Det måste ju kännas i laget att det har blivit en bättre bredd. Ja, det känns verkligen, att man kan bli utbytt, det kommer in spelare som fortsätter prestera. Det är jätteskönt, för förra säsongen var vi en ganska tunn trupp. Nu kan man byta runt och få verkligen spela max och byta. Ja, det känns som att det är fler som är tuffa och fler som vågar. Ja, men det är det vi jobbar med både på träning och på matcher, att vi ska vara flera. Vi ska inte bara vara 1-2 stycken, utan vi ska vara 7 på banan och så alla på bänken som ska våga gå in och göra det. Och det är verkligen så nu. Vad säger du om framtiden här då? Ska ni hänga kvar i toppen, tycker du? Ja, det tycker jag definitivt. Så som vi spelar idag så ska vi absolut hänga med i toppen. 7 idag är hur bra som helst. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi, och Roums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter.